Det är bra. Anteckna. Fan vad bra. De måste vinna denna matchen. Fan är man. Vilka möter de? Växjö. Det är för fan final. Ja, jag har väl fan ingen jävla koll. Nej, men ändå ska du fråga. Det är ju klart. Jag måste annars så vet man aldrig något. Nej, det är rätt. Ja, nu får du nog börja ta tag i det. Ja, inte de andra två matcherna med själv. Ja, det är ju... Men det gjorde de ju inte. Så, och då var de inte det bättre laget. Det är ju de har spelat bra faktiskt. Det är ju jag håller med. Ja, Tromsö var ju med. Han är ju med i lobbyn i alla fall. Ja. Barling, följer du inte hockeyn? Eller du titt... Hockeyn. Är det? Ja. Tack så mycket Martin. Ja, jag ser också den nu. Vi kan titta på en samtal. Holy shit. Martin, jag vet var du bor. Nej. Men jag har GPS. Jag tar med Jonas på vägen. Ja, ja, precis. Ja, nu skinner vi på det lite så vi kan se hockeyn i slutet. Matchkock i första kurvan. All complete. Mechanics, please stand clear. We're ready to go. Martin, kör inte bort skylten där vid första kurvan. Åh, det är det. Ja, jag kan fan inte köra. Nej, jag sätter aldrig första kurvan. Det är inte den där jävla där. Åh, exakt. Ja, du är ditt färskör. Vad fyr. Thank you.
Jaha, ska vi se då. Nu är det bara att köra. Ja. Nej, det är så. Det är en svår bana här tycker jag. Ja. Ja, den vet faktiskt inte. Jag lyckades spara. Jag lyckades bara sätta en 26.9 på TT, så det är lite halvdåligt. Nej, jag skojar. Ja, det är inte. Ja, jag skojar bara. Jag bara, vad i helvete, så jävlar. Nej, jag är 28-2 fattig. Som bäst. Det är väl inte 100, men det är... Ja, det är jävligt bra det med. Ja, men det var bara en gång jag fattade det. Och så var det Frankrike, va? Ja. Frankrike, har jag för jävla skattat det? Åh gud, jag vet inte vad det ska ha. 11. Alltså jävla mycket sätt att alltså, jag har fått dö. Frantig, jag vet till och med. Så blir det något regn eller? Nej. Det är femma regn det. Det går då inte ens om det... Oj, fan jag har hållit på länge här. Jag har kommit ut i banan. Jag hinner mig. Someone's just posted a faster time. You've been there to the fourth row, P7. Invalid. Jag åkte ju sådär på träningen också. Då var det inte invalid. In i helvete. Ja, det var ju kul det här. Jävlar. Jag åkte in i depån igen då. Det är fan, T1 är svår alltså. Det är van att köra med Raceline. Ja, den är svår att se. Ja. Ja, den är sjukt svår att se. Den är sjukt viktig också. Ja, den är det. Den är lätt tappar 4/10 utan att blinka. Oj, det är så långt ut där borta. Oj. Det är bara på den här långa högen. Det är så. Nej, det blir en lätt vinst för Berling idag tror jag. Jag har ingenting att sätta emot idag kanske. Gick det bra för dig Pelle, eller förstörde jag första kurvan för dig? Nähä. Jaha, nu har han skitgrinig vet du. Jaha. Ja. Less than a lap of fuel now, the tank is empty.
So far our fastest lap is 1:33.6. Ja, jag börjar precis nu. Jag missar varenda jävla kurva kan jag säga. Så tråkigt man kommer ut på en fuckar upp för din första kurva. Ser femma. Everyone ready? Okay, let's go. Är det valid? Jag kör så dåligt så att jag behöver inte ens bekymra mig om att hålla på och ställa in bilen och tanka ur soffa. Det är det problemet det. Sätt en kloss under gasplanen. Du får ner foton så långt. Men hur kan det fan bli invalid där också? Det kan det helvete, pissemur. Åh, vilken jävla äckelbana. Ja. Vilken jävla äckelbana. Jag kollar och ögla så länge. Vad är det för man har det? Åh, vad irriterande. Hur fan kan det där bli invalid? Jag släppte dessutom av på gasen. Håller på banan. Ja. Det är en bra idé. Ja, jag skulle inte hålla med heller. Jag har stöttat dig. Nej, ja, ja, flöt. Flöt. Okej, det är bägge till. Jag har stött patrullen var ute så jag... Martin. Darling. We have 2 laps of fuel remaining.
Nej, men den ska gå ihop ett till varv. Invarv, ja men det är för fan på mitt jävla invarv. Herregud. So far, our fastest lap is a 1 minute 31.7. Jävla helvetes jävla pissbana. Ja, jag snurrar i fan. Ja, jag kommer trycka på min nu kör jag. Okej, ja. Dra på det. Och du gjorde som jag gjorde. Gena tar rakt fram där, hade du säkert hunnit. Ja, precis. Nej, men du kan göra så, du får bara en ballad. Underbara suckar. Mm-hmm.
Jag var tvungen att köra en dubbel tvåvarvare. Jag hade inte tid över. Ja, jag skulle, jag bara också göra, men sen så snurrade jag på sak. Att jag har varit på mig. Nej. Vad händer med hasen? Jävlar. Kör ihop med Märsan. Ah, ja. Tror att de vinner lagaren. Ja. Oj. Ja, rätt tajta bakåt så där vi ligger. Det är ingen som säger någonting. Nej. Nej, men vi ska alltid prata om pass hela tiden. Ja, du tycker jag är så skit. Ja, ja, det är jävla skit. Vi ligger på 1-3 ja. Allihopa. Det är 1-3 på 5 stycken. Det är jävligt jämnt. Det är jävligt jämnt. En på 32. Ja, jävla, det är jämnt hela, hela jävla fältet. Det är fan jämnt. Nej, jag tror du inte var en jävla fredsmäklare här. Jävla ivärld. Nej. Nej. Nej, jävla är det... Satan alltså. Han är det bara namnet som egen jag gör? Det är det Champ, är det bara namnet? Ja. Yeah. Jag ska fan byta, då ska jag byta. Jag också Robin Mossberg, The Champ, ska jag fan heta. Jävlar kommer jag fan vinna. Helt rätt. Se upp i backen. Ja. Se upp, nu kommer jag. Jävla raket. På söndag har alla lagt till The Champ på sina namn. Mm. Ja, exakt. Han går inte som vi vill för ändå. Vi har ju lagt till namnet. Du får säga Master Champ också, kanske. Oh, ja, ja. Jävlar. Ja, men då får man hitta på Master Champ eller Champ, Champ, någonting. Champ of the Champ. Ja, oh, Champ. Champ of the Champ. Ja, oh, den är snygg. Champ of the Champ. Åh, oh, det är underbart. Jaha. Ska vi se. Oj. Vilken rolig strategi. Ser det bli regn på slutet? Ja, men jag tror det. Jag tror hard kan ändå vara. Fan, för den här banan äter däck. Något så jävligt. Och nu har de mig, vad fan. Jag tryckte, jaha. Det var inte jag. Det är inte jag. Den som säger det först vet man att det är... Vadå, vad? Nu! Ja, måste man. Helvetes! Jävla Martin! Ja. Jag hoppar ur den här skiten, alltså. Jag hoppar ur direkt. Diskriminering. Ni fan, så kommer Anna eller till Pia. Jävla, petar de med det. Vad fan hände? Var det som ville vara genom det? Okay, the safety car is out. We need to form up at a reduced pace. Keep a close eye on that delta time. Make sure to keep it positive. Jaha. Det gick bra för dig, Martin. Jag kunde inte göra så jävla mycket där, alltså. Jag försökte hålla så jävla mycket till vänster, det bara gick. Ja, jag fick bara en tackling. Jag fick en tackling i sidan, sen var det rökt. Är du den här fall, eller? Nej. Jag har ju typ ingen vinge kvar. Men du klarar din framvinge, Martin, eller? Ja, men då så. Jag är 50 sekunder också, men jag antar det för att jag blev påkörd bakifrån. Mm.
man köra hard här hemma vi gör? Ja, jag tror nog hard kan vara bra här. När banan äter däck. Jag tror nog hard kan vara jävligt bra på den här banan. Fast jag hatar hard, men... Så du ska slänga på dem nu och köpa dem resten? Klarar du det? Nej, gör det inte va? Eller? Ja. Safety tar det, vad gör du det? Safety. Ja, det är ingen fight med Berlin den här gången, eller? Jo då, men vi går ju på här. De softdäcken. Softdäcken, oj. Ja, precis. Du har hasen på mig. Kan du sluta, kan du sluta med det? Det var faktiskt en safety car där framme. Det är ingen jävla lekstuga här, grabbar. Nej. Nej, men alltså, softdäcken går ju av direkt, så att man behöver inte vara för helt att byta till den hårdare typen nu. Ja, men de måste in. Ja, precis. Jag hade jag tror att ett däckbyte skulle jag faktiskt fundera på att göra ändå. Det var nog fan, på värme är det fan skapet också. Om man ändå måste byta skulle jag nog också fanta på hard. Att det ser så här tidigt. Mm. Det är hard softa. Men jag kan ju faktiskt gå åt den här, men jag vet inte fan om jag fixar det. Ja, du får en varm. Du får köra, så det är... Jag tror nu du skulle kunna greja hard. Ja, får vi se. Ja, jag med. Jag gick precis i... Jag gick dessutom i den vinkeln i muren, så att jag hade kunnat gjort det. Jag snett. 45. Ja. Nej, se. Du låg ju bakom här. Let's catch up to the field a bit. We're dropping too far back. Remember that we need to stay within 10 car lengths of the next car. Vad fan har du gjort, Martin? Nu är han ute också. Förbannat. Ja. Så harddäcken var på temperatur 90, eller? Ja. Ja, de är ju så jävla svåra att få in, tycker jag. Speciellt, ja, i fan. Det är som att köra på is med de jävla däcken. Right, pick up the pace of touch, please. We need to close to within 10 car lengths of the car ahead. Känns som att han borde gå in, eller? Ja, jag tycker det. Jag har inte sett måste... någon skit på gatan. Eller på banan. Det stod att jag skulle pass. Safety car is in this lab. Safety car in this lab. Det stod att du skulle gå in. Det var för bilen framför att lämna mycket luckan. Stay in position until the green flags. Då tror spelet att man är ute ur leken. Jaha. Bara ta det lugnt när de där meddelandena kommer. Ja. Rätta till sig. Ja. Ja, jag vet. Det var det jag tänkte. Jag vågar inte. Nej, det kan bli kaos istället. Jag kör på honom.
regn om 10-15 år. Vad är det för chans? Sa du det? Mm. Då hade det varit bra med medieintäkt. Green flag. We approach on the pit window, sir. Ria Dakota. Check your MFD for a new strategy option. Confirm change. Got that, confirmed. Oi. Jävlar. Nej, det är en svinbrott som är lite tidigt. Det här finns ju panikfärja. Jävlar. We think we may see some rain. ETA is about 15 minutes. DRS has been enabled. DRS is now enabled. Gap to teammate behind is 3.3 seconds. Hey!
they're approaching the pit window, you'll be on the hards. To the car in front is 6.8 seconds. Ooh. Jävla helvetet jävla, kan jag få en jävla skojare den här, vet? Åh, fan vilken jävla telefon. We're going to box this lap. Push hard on the in-lap. Green flag.
We're expecting some rain soon. Expect the first drops in the next few minutes. Bra, morfar. Ja, men det går jävligt bra faktiskt. Det går jävligt bra. Sådär, och bara jag ringade ut, sen hörde jag att det kommer att komma regn om några minuter. Så jag kunde bara åka in igen och byta däck igen. Så att, Det är jävla kul. Jag ler när jag kör just nu. Gap to teammate ahead is 10.1 seconds. The gap to the car ahead is 10.6 seconds. Those tires are going to fall off the cliff soon. Take extreme care. A new strategy is available on the MFD. Confirmed change. Confirmed. Tack, Bella. VSC deployed. The virtual safety car has been deployed. We need to keep a positive delta here. Slow down, maintain a positive delta. Drop your speed, our delta is too low, and we risk a penalty. Slow your pace immediately. Annars så hade jag nog kanske försökt vara till, men det hade nog gått åt helvete. V
VSC ending, we're going green. Maintain positive delta until the green flags. Nej, fel däck. Vad bra. Ah, skitsamma. Ah. Okay, clear. Check your MFD for a new strategy option. Confirm change. Copy. Ja, hur lugnt. Gick det en vinge eller nej? Nej, det hände inget för mig så jag fick bara en liten dump. Hur lugnt. Nej, låt han. Det gör inget. Men jag måste in för jag satt ju på fel däck. Så det är lugnt. Och nu undrar. Så jävla dumt. Hur kan man? Nej, nej. Går det bra för henne? Nej. Yes, fick jag ge tillbaka. Nej, det var ingen höjdare detta. Ja, det är en jävla... Den är rolig så, men den är så jävla svår, tycker jag, den här banan. På track limiten i... Jag tycker fortfarande det är ett hyfsat fäste. Ja, det är faktiskt. Jag har förklart kanske. Ja, gör det. Det är A new strategy is available on the MFD. Som är hårda. Confirm change. Copy that. Nej, för fan. Nej. That's all I've got. Okay, box, box, box. We're adjusting the strategy. Come in this lap. Jag har en pucka. Jag har knappt börjat rita om däckerna. Gör min här helt. Ja, du tänkte på när du kör. Fan, jag försökte hålla ut så länge som möjligt, men jag fick punka till slut. Ah! Vad fan är pit lane? Vad fan är den? Där. Fan, alltså, jag ska köra ett varv till på hard. Ja. Ja, du har dragit ifrån 3 sekunder på Berling. På ett halvt varv. Det är lite understyrt. That was our last stop. No more scheduled pit stops. Det finns någon som kämpar på med torrdäck till slutet, ja. Ja, jag kör torrdäck. Jag har inte satt på fel. Ja. Det var ja, bra, eller? Ja. Fan, vad bra du har, alltså. Men eftersom jag satt på fel så måste du stå med skast, vet du. Men jag tar ju 2 sekunder till, bara på en sektor. Styling. Eileen går in igen, han blev ingen, eller?
det är lite sämre för oss, det är allt fan. 10 minuter till regn, säger han. Slutat han, eller? Ja, han säger det. Men han har väl lagt helt förut, tycker jag. Vad fan, går vi in och är han? Bärling, det känns att hos Tordek också framför mig. Det är jävla drygt när det är så här långa crossover. Gap to current front is 4.1 seconds. Det börjar bli lite småhalt, det är inte jättehalt. Ja, jag snurrar den gången. Nu går Berlin ut på nya medel, det är bra. Ja, han gick ut fram, kom ut framför mig precis. Han kom ut framför mig. Det där gamla har det. Det är inte bra att ha i regn. Måste man börja bli det där lätt och bra som jag känner. Left of this rain, then we think it's going to dry up. 10 minutes. Our gap behind is 24.4 seconds. Okay, gap ahead is 1.6 seconds. Det här där ute till att köra så. Det ska sluta med det. Det är ju verkligen snabbare med. Det blir med att jag ska sätta på. Tror ni det kommer regna hela racet eller? Nej, han sa inte att det skulle det. 10 minuter från Anis. Okay, I think it might be just about time to come and change these tires. Jag skulle uppföra eller börja regna mer, jag hörde inte. Ja, jag skulle uppföra. Ah, det får bli inte. Jo, men du... Det blir rakt eller hur? Ja. Jag känner att jag kan inte hålla på att bilen längre. Nej. Patch and go, så. Sluta över regna bara för det. Check your MFD for a new strategy option.
box till slapp. Pitting this lap then, come into the pits of the end of this lap. Ja, jag halkar av hela tiden, jag snurrar tre gånger. Det är smidigt eller? Passar. Nej, fel däck igen. Skit, jag kan inte jävla spelet. Set intermediate. Confirming that we'll be fitting the intermediate tires. Lite sent. Jävlar. Här kommer en Alfa Tauri och en jävlar, jag såg fan, jag hade ingen på kartan. Du klarar det i alla fall. Ja, jag klarar det. Jag klippte din bakgrinna. Jävlar. Alltså, jag såg det. Det var ljusflagg och sen kollade jag långt. Det såg faktiskt dig. Go, go, go. Ja, det var bra. Bana. Ja, för jag hade ingen på kartan. Jag var lite beredd. Ah, ja, det är bra. Sorry. Caution, jag fick caution, the virtual safety car is out. Sorry. Reduce speed and maintain a positive delta. Up to speed now. Fuck. Let's get some heat into those tires. Fick ju på fel däck, jävlar. Helvetes skit, så hade jag inte meningen. Okay, slow down, slow down. Your delta is negative, which means you are too fast. Reduce your pace. Virtual safety car is ending. Maintain your pace until the green flag. VSC ending. Ja, wait for green. Med. Jag fick ju sladd. Jag fick ju på fel däck. Ja, precis. Jag såg det. Två bitar, jag såg det. Hej då. Hej då, Pelle. Ja. Oj, jävlar. Okay, clear. We're at plus one lap of extra fuel. Fuel target plus one. Oj, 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 oj. Jag såg en Renault också, vet du. Ja, det var jag. Det står bilar lite överallt här. Det är som att gå i en liten svampskog här. Hoppar upp lite överallt. Men, alltså, hur i helvetet jävlar kan jag få penalty för det där? Är det för jävla skämt? Det är typ på... Alltså. Det var ju vågat. Han boykotta Frankrikes jävla Grand Prix. Jävla... Ja, han varit inne igen nu eller? Inte, han var inne i det. Han var inne i det. Han var inne to the car in front is 14.8 seconds. The gap to the car behind is 2.9 seconds. Där är två. Ja, jag vet, vi kör en chans nu. Vi hoppas på att vi ska sluta regna där. Och det är en safety car som vi har, va? Det är inte jag. Recharge is high. Let's use that overtake button. Ja, det var nu, Benny. Jävlar.
tror jag. Gap to the car ahead is 10.6 seconds. Vad händer nu då, Bernie? Tappar 50 kronor. Okay, I think the track will be drying out quite soon. Mind you don't burn out your tires. A new strategy is available on the MFD. Go now. Right, consensus in the garage is that it's probably about time for the slick tyre now. It will be slippery, but it will probably be quicker.
Ja, ja. Och med så. Snart. Det är på 25 varvet. Jag börjar på 26 om den här kurvan. Det är två varv kvar ungefär. Jag kan ju för fan läsa, jag ser ju vad det står på skärmen, jävla seferöd. Jag bara säger åt dig som en... förbannade jävla... Hata den här jävla pissbanan alltså. Ta bort den här jävla pissbanan. Check your MFD for a new strategy option. There's 3 laps of fuel remaining. The track is clear. Green flag. Svettigt. Bra, 50 på starten då. Ja, du gnäller lite i början. Ja,
Vad fan är det ju tyst? Detta. Så att det är bästa varv, eller? Jag tror det. Är det inte? Vad sa du? Ah, ja. Yes! Jag tog det! Jag tog det, Mossberga! Hamnade jag sexa ändå? Du i jävlar i helvetet! Gick det till... Nej, snyggt! En tiondel också. Det är bra. Jag såg att du hade en straffsekund mer än mig. Jaha, jag hade det. Ja, hur mycket, vad fan, hur mycket hade du då? Just det, jag hade trea. Hade jag? Hade jag två? Och jag hade elva. Jävlar. Ja, det är snyggt kört. Det är bra. Nej, men Berlin, jag trodde att alltså, du var plus 26 sekunder bakom mig. Nej, jag gick över linjen som var du 28. Då tänkte jag, jävlar vilket varv han har satt. Men jag kom på att jag hade ju 3 sekunder också. Det är 3 sekunder, ja precis, du fick det. Ja, precis. Det är därför jag tror att man satt det bästa varv. Ja, du satt det sist, tror jag. Måste ju ta alla poäng, den här jävla Berlin är ju så jävla snabb. Vad ska man göra? Måste vi kolla? Ja, du hör. Ja, vi hör dig. Ja, konstigt. Oj! Ja, det var skönt. Snyggt! Grattis! Det var nog för att jag körde upp mig från den position jag hade från kvalet. Ja, oh, det är snyggt som fan. Ja, jävlar vad de var griniga på tracklimits på den här banan. Ja, skojar du eller? Alltså vad fan, vissa kurvor, jag tjänar ingenting. Alltså, nej, ja, skitsamma. Grejen är att man måste lära sig vart gränsen går, det är det som är tricket. Ja, om man inte vet var det går, då blir det 18 sekunder. Det går till att vi kommer åt det. Så att det är ändå, det är bara att träna. Jag brukar träna track limits. Det är att köra GP. Jag skickar till dig sen. Ja, men Martin kom väl sist. Tror jag. Ja. Ja, jävlar. Ja, jobbig. Ja, men det var lite roligt det där regnet kom ändå, tyckte jag. Här har du dem. Jag skickar dem nu, Pelle. Jag kan skicka dem. Ja, jag skickar dem nu. 12 jävla sekunder. Vilket jävla skämt. Och Pelle, 25 sekunder. Ja, det är jättemycket. Jävlar. Fy fan. Ja, jag förstår ändå att det blir... Det är fan... Är det... Det här måste vara den banan som är mest strikt med track limits av alla. Vänta tills du kommer till Ryssland. Den är hemsk. Ja, men där då krockar man ju bara. Nej, där går, det är omöjligt. Då blir det rövinge. Nästa har man val. Ja, men, vad fan är det näst? Ja, nästa är det ovalrace. Nästa är det Red Bull Ring, va? Ja. Ja, just det. Den är jävla. Usch, jag hatar den bara. Ja, det är bra. Tack.